Tjena Sajsar, och vi lanar, jag och min polare. Han sitter och rager som en idiot. Eller hur då? Nej, men jag har en tävling på min Facebook-sida. Och gå in på min Facebook, den kommer finnas i beskrivningen här. Så gå in där och där står det hur man gör. Så hörs ni när vi ses i nästa video. Blum!